Körber, ich aber los, erfasst den här pucken, han har mitt i ett Luleåbyte, han vill ha in sina lagkamrater, en av dem är Emanuelsson. Så hittar den öppnade passningen och då är det mål! Det är en alldeles lysande passning som öppnar upp spelplanen för Julius Honka som med sitt elfte mål för säsongen ser till att sätta Luleå i ledningen igen. Han har missat ett gäng matcher, tillbaka idag. Och hamnar i målprotokollet direkt. Och det där målet gör ju att Brynäs står återigen med lite trångmål med tanke på vad det står i Jönköping också. Där HV71 tar ledningen mot Rögle. Lauesson får in den här pucken framför mål. Blir inte fullt så farligt som publiken vill göra gällande med sitt liv på läktaren. Som försöker peta undan ett intensivt jagande Brynäs nu. Här genom Timashov, nedför Larsson. Brynäs hade målskydd så här långt. Vädjar till domaren, tycker att Engsund gör sig skyldig till ett lagbrott. Men det håller inte domaren med om. Luleå får spela vidare. Sjöberg. Kinemin, samt målfits kommer av. Han driver Shimana-trågen rakt på mål. Kinemin med passningen till Honka. Det är dock på fel sida blå. Rutin upp och jagar. Kinemin, Engsund. Håller inne med skottet. Spelar runt lite grann istället för att komma till bättre möjlighet. Men det var stängt köksvägen. Sallinen försökte överlista sin landsman. En som har gjort det är Julius Honka, även han för övrigt finländare jul. Överlistar Brynäs finske målvakt Jussi Olkinora till 2-1. Och då är han nu ett mål bättre än man var i fjol. Han gjorde 10 mål i fjol och han är uppe på 11 den här säsongen. Som kommit in och får göra ett byte för Luleå. Kämpar frenetiskt vid sargen och kan hålla kvar den här pucken och raskt tar den vidare. Mattsson. Sallinen. Kliver in och tar skottet själv där, det gör han också. Mattsson ser till att vinna kvar pucken. Rask. Mattsson i samarbete. Luleå kan byta in lite nytt pick på blå linjen. Sellgren har kommit in. Byter man forwards också. Då har Lauesson kommit in. Brännström dessutom. De två i samarbete. Det är Brännström här med pucken. Hittar för Erik Gustafsson som inte kommer till skottet riktigt. Det är bra utifrån Rudin som är uppe och lägger bladet mot. Gustafsson igen. Bara 20 sekunder kvar nu. En ordentlig press för Luleå som lyckas göra mål. Och det är Niklas Olausson som gör sitt första mål i Luleå-tröjan den här vändan.
en liten touch på den där pucken. Det är allt som behövs ifrån Niklas Olausson. Som hade en assist in till den här matchen. Han fick en assist också på 1-0-målet som Brännström gör. Och nu har han dessutom gjort mål. Niklas Olausson, 36-åringen. Tillbaka i Luleå-tröjan och tillbaka som målskytt. Till 3-1. Och då är det inte långt kvar på den här andra perioden. Det där känns som ett brutalt tungt mål för Brynäs. Efter en väldigt, väldigt tung period ifrån Luleå där man låg på, pressade. Så orkade till slut inte Brynäs stå emot längre. Och Olausson är därmed matchens senaste målskytt. Han är fortsatt väldigt snabb i de där sidliga förflyttningarna av Lassinantti. Och det gör han. Han levererar. Men Brännström gör det ännu bättre! Hannes Björninen vinner ju tekningen för Brynäs, men det är ingen lagkamrat som kommer in och tar den pucken. Istället är det Isak Brännström. Tekningsvinst av Friman, men skottet tar i ribban. Eller möjligen i stolpen. Kan vara krysset rent av. För det kommer att bli 3 poäng till hemmalaget som tar sig upp på slutspelsplats igen. Någon back som hoppar med i anfallet. Erik Gustafsson. Styrvejnen. Gustafsson igen. Det är gott att trafik på mål. Det var så ingen riktig brick på pucken för Åkenåren. Och 1-0 för hemmalaget. Isak Brännström.